Nackont blir allt vanligare och jag träffar varje vecka personer som länge haft ont i nacken där ingenting hjälper. Och många som kommer till mig har röntgat nacken och gjort undersökningar, men ofta så hittar man inget speciellt utan man har bara en diffus värk i nacken. Och för en del leder det här till migrän och huvudvärk och för andra stannar det mera i nacken bara. Vad beror det på att man får besvär med nacken då? Generellt beror det på två olika saker. Den ena är att bröstryggen är för krum och eftersom nacken är en del av ryggraden så drar det här nacken med sig så att huvudet hamnar framför kroppen. När huvudet hamnar framför kroppen så tvingas musklerna bak i nacken hålla emot och spänna sig så att huvudet inte faller ännu mer framåt. Och eftersom axlarna också är kopplade till bröstryggen så följer även det med och dras framåt om bröstryggen är för krum. Vilket då gör att armarna nu hänger i övre axelmusklerna och det blir mera spänning och drag i nacken. Så den här positionen på bröstryggen gör att övre axelmusklerna ligger konstant på och spänner sig hela tiden. Och det tenderar då att skapa spänningar uppåt mot nacken och huvudet. Den andra orsaken är att bäckenet är instabilt och ligger lite snett på något vis. Vilket då gör att övre kroppen blir lite sidoböjd eller roterad. Och för att huvudet inte ska falla med då till sidan så måste ena sidan av nacken spänna sig och hålla emot där. Så i detta fall får man ofta mer ont på ena sidan av nacken. Men i den här videon ska vi fokusera på den första orsaken som är då att bröstryggen är för krum. Du har säkert redan testat övningar för att träna upp hals- och nackmusklerna för att det är det som man traditionellt fokuserar på. Men orsaken till att det här ofta inte hjälper är det förklarat innan. Nacken kan inte slappna av om bröstryggen är för krum och huvudet faller för långt fram. Och i många fall kan det faktiskt bli sämre att börja jobba med nacken när man har den här positionen på bröstryggen. Testa själv, gör så här, sätt dig på kanten av en stol och så sjunker du ihop så du blir lite krum i bröstryggen och så testar du nu att vrida huvudet åt båda hållen. Notera hur det känns i nacken när du gör det här. Notera hur lätt det går, om det känns stramt, ansträngt, hur bra rörligheten är. Notera vad du känner. Testa sedan att sträcka på dig, komma upp med bröstet och vrid nu huvudet på samma sätt som innan. Och notera om du märker någon skillnad. Notera hur stramt det känns, hur bra rörligheten är och känn bara efter om du märker någon skillnad. Du bör känna att det går lättare när du sitter mer upprätt i bröstryggen. Du bör känna att rörligheten är bättre och det går generellt lättare att rida på huvudet. Och det känns mer avslappnat och naturligt. Så tänk dig själv att du är lite för krum här i bröstryggen och stel där och så börjar du gå in och göra övningar för nacken. Det kommer inte att fungera. Så orsaken till nackbesvären är alltså ofta inte nacken i sig, utan det är positionen på bröstryggen som tvingar musklerna i nacken och övre axlarna att ligga på och spänna sig hela tiden. Så det vi behöver göra är att få bröstryggen att bli mer upprätt och det kommer då att leda till att nackmusklerna kan slappna av. Låter det här bra? Okej, då ska vi gå in på övningar för att börja åtgärda det här. Häng med här! Steg 1. Se till att du har en liten svank här i ländryggen så att du får in handen mellan ländryggen och golvet hela tiden. Steg 2. Se till att fötterna pekar rakt fram och har dem ungefär en knytnävsbredd isär. Så mittentårna pekar rakt fram på båda fötterna. Sen så tar du ett block, yogablock, och sätter det mellan knäna. Och steg 3. Börja kläm lugnt och gladvist ökandes mot blocket. Tänk att du börjar med 1% av max, öka till 5, 10, 15, 20 och slappna av. Upprepa. Börja långt och försiktigt, öka gradvis trycket under 5 sekunder och slappna av. Och känn efter när du gör det här att du slappnar av helt i resten av kroppen. Så magen, ryggen, axlarna, nacken, framlår, baklår, allt annat slappnar av. Och så ska du börja känna av den här övningen här på insidan av låren, uppe i ljumskarna och i höfterna. Vanliga misstag här är att man trycker för hårt, tar i och trycker ordentligt direkt så att man gör det till en hackig och allt för kraftig rörelse och då tar man i med fel muskler. Så noga här att du tar i lätt och försiktigt så att du får rätt muskler att aktivera och så ökar du gradvis trycket. Så det här är ingen styrkeövning. Ett annat misstag är att man planar ut svanken när man trycker. Så svanken planar ut samtidigt som man trycker. Så känn efter att du alltid har en svank här i ländryggen, så det ska inte se någonting i svanken när du trycker. Sista misstaget är att man spänner resten av kroppen, så man ligger och spänner nacken, man spänner magen, man spänner ryggen och axlarna när man trycker. Så känn efter att hela resten av kroppen är helt avslappnad, så att du bara känner av den här i ljumskarna och höfterna. Steg 1. Sätt armen mot väggen så här. Så du har en 90-gradig vinkel i armbågen. Du har armen ungefär i axelhöjd. Steg 2 är sen att du tar ett litet steg framåt med samma sidas ben då. Du
kan böja lite på knät så här, den här foten pekar rakt fram. Den här bakre foten kan du vrida lite utåt, så du kan stå bekvämt så här. Och steg tre sen, du andas in. Och sen så ska du vrida övre kroppen bortåt på utandning då. Så här. Stanna dit du kommer, ta nu ett andetag. Och fortsätt att vrida på nästa utandning. Och då börjar du känna att det stretchar här på bröstet, och så kan du också känna att det har en effekt på skulderbladet där, eftersom skulderbladet dras då in mot ryggraden. Så du känner att det aktiverar lite på baksidan av skuldran där. Så du hänger alltså inte på armen i det här läget så här, utan du står med armen mot väggen, du står med vikten på fötterna, och så är det sen när du roterar kroppen bortåt som du känner att stretchen ökar då. Sen så kan du testa att ändra lite vinkel på armen, så nästa varv kanske du kan ha armen lite högre upp så här, så du har lite rakare vinkel i armen. Och så samma sak då, så då får du den att ta på lite annat sätt när du har lite annan vinkel i armen. Är det så att det gör ont i axeln när du gör den här övningen, så ska du inte göra den, då ska du hoppa över den tills vidare. Eller så kan du testa att greja lite om du hittar en position med armen där det inte gör ont i axeln. Vanliga misstag här är att man står och hänger på armen så här. Och det är inte tanken att du ska göra, utan du ska stå med vikten på fötterna. Och så är det sen när du vrider som stretchen kommer. Ett annat misstag är att man roterar hela höften. Och så faller knät in här, så pressar man mest från höften. Så tänk dig att du håller det här benet stabilt, foten rak, knät rakt. Och så är det egentligen från midjan uppåt som du roterar. Och tredje misstaget är att man har axeln för högt upp, så axeln kommer upp mot örat här. Och då blir det ofta så att det känns mer i axeln. Så tänk att du ska sänka axeln. Axeln ska vara ner och bak. Och där ska du utföra övningen. Och då får du bättre effekt på bröstet. Och sista misstaget är att man blir lite för svankig, så man står lite så här. Så tänk dig att du får ha en liten svank här, men ingen överdriven svank, så du har en naturlig ställning i övre kroppen. Och så utför du övningen där. Och känns det så att du vill börja skjuta dig så här, så kan du lite lätt spänna magen, spänna skinkan här, så att du får hållt övre kroppen mer stabil då. Och du ska alltså känna stretchen på bröstet framför allt här. Steg 1. Lägg dig med fötterna på en stol så att du har en 90-gradig vinkel i knäna och höfterna här. Och det är viktigt alltså att stolen är rätt höjd, så att du inte har benen att hänga här eller att de hänger ner. Utan att du har den här 90-gradiga vinkeln så att du bäst kan slappna av i ryggen och resten av kroppen. Steg 2. Sätt ett yogablock mellan knäna och vrid fötterna lite inåt här. Så du kan lite böja tårna uppåt och böja fötterna lite in så här. Och steg 3, börja kläm knäna mot blocket väldigt lätt och försiktigt, gradvis tukandes under 5 sekunder och slappna av. Så tänk dig att du börjar med 1%, öka till 5, 10, 15, 20, 30 kanske och slappna av. Och upprepa. Jobba långt och försiktigt. Och då ska du känna att du börjar aktivera musklerna här på insidan av låren, ljumskarna. Och det som är viktigast här då är att du känner efter att ryggen slappnar helt av när du trycker. Så det är vanligt i början när man trycker här, så känner man att ryggen vill börja spänna sig. Och det ska alltså inte ske. Så då måste du bara trycka ännu försiktigare så att du får kopplat bort ryggen och börjar få den att kännas här på insidorna. Och i början kanske man kan bara trycka 1-2% utan att man börjar spänna ryggen. Så då måste du verkligen jobba riktigt försiktigt så att du får då rätt muskler att börja jobba och ryggen att slappna av. Så det vanligaste misstaget här är att man trycker för hårt. Så man tar i och börjar klämma för hårt genast. Och då spänner man ryggen och spänner sig på fel ställen. Så då får man ingen effekt. Så känn faktiskt efter att du jobbar väldigt lätt och försiktigt så att du får rätt muskler att börja jobba. Och du ligger bara med armarna så här, med handflatorna uppåt, och slappnar helt av i axlarna och armarna hela tiden. Hålla hakan lite indragen kan du också göra så att du får retat ut nacken bättre.
Steg 1. Lägg dig med fötterna på en stol så här så att du har en 90-gradig vinkel i knäna och höfterna. Så här behöver stolen vara tillräckligt eller i en passande höjd så att du inte hänger med fötterna för högt upp eller för lågt ner. Så det behöver vara passande höjd så att du kan slappna av bäst i kroppen. Och du har ungefär en knytnävsbredd mellan knäna här. Steg 2. Sträck armarna helt så här med tummarna på samma nivå. Sätter ihop händerna och tummarna på samma nivå. Håll in hakan. Steg 3. Du för ner armarna till ett block som du har där ovanför huvudet. Och steg 4. Börja pressa händerna lätt och gradvis tökandes ner i blocket. Tryck igen 5 sekunder. Slappna av. Och upprepa. Så du börjar väldigt lätt och försiktigt. Tänk att du börjar med 1% av max. Öka till 5, 10, 15, 20. Och slappna av. Håll armbågarna raka hela tiden. Samtidigt som du trycker så kan du tänka att du andas in och vidgar på bröstkorgen samtidigt som du trycker. Så andas som en fisk och så blåser du ut och slappnar av. Andas in. Låt bröstkorgen vidga på sig och ut och slappna av. Och den här övningen ska du känna på undra kanten av skuldrorna. Så om du tänker att du skulle gå rakt inom kroppen så någonstans här nere mitt ryggen. Då ska du känna att små muskler aktiveras där. Och vanliga misstag här är att man böjer på armbågarna när man trycker så här. Så det ska du undvika. Du håller armarna helt raka. Och är det så att du är för stel och inte riktigt vill komma ner med händerna här så kan du hålla händerna lite bredare så att du håller dem ihop så här till exempel. Och så utför du övningen så här. Och så försöker du gradvis att börja komma in smalare och smalare så att du till sist då kan hålla armarna i den här. Så här. Och det kan också vara så ibland att du behöver ha händerna högre upp än det här. Så då kanske du behöver sätta någon bok eller någonting under så att du får upp händerna hit. Och kanske du behöver börja med att göra övningen här och så sen jobbar du det gradvis nedåt så att du kan göra den från ungefär från ett stående yogablock så här då. Och ett annat misstag är att man drar upp axlarna så här. Så axlarna kommer upp mot öronen. Och då spänner man mera övre delen av axeln och får inte samma effekt. Så du försöker hålla axlarna nere. Och hela tiden då axlarna nere samtidigt som du trycker här. Och du försöker slappna av helt i resten av kroppen så att du inte spänner dig på något annat ställe i kroppen.